Har ni några frågor så kan ni ställa dem nu. Ni hade ju ändå chansen till 2-2, lirade rätt bra. Sen åker ni på en rätt rejäl omgång på pappret i alla fall. Det är som du säger, att vi har ju flertalet riktigt, riktigt bra chanser idag. Men det fotboll handlar om att vara effektiv i avslutningsmomenten. Och det får man väl säga att Assyrius ska vara klart bättre än oss där idag. Blir ni straffade bara för att ni kliver upp eller är det något annat också? Så vi jagar. Vi måste ju få till en kvittering. De är skickliga där i omställningen och leder redan med 2-1 efter första halvlek, så efterhand som tiden går måste vi hitta på någonting och flytta upp lite. Men det är en riktigt bra kontring de gör där och bra individuellt där och mycket bra avslut, så inte så mycket att säga till om det. Det som gläder mig är att mina killar fortsätter spela på det sättet jag vill att de ska spela. Och sen om man får stryk med 1-0 eller 4-1, det är klart att det känns värre med 4-1, men i slutändan så är det inga poäng överhuvudtaget vid båda två resultat. Annars ni hade bara släppt in, var det 7 mål inför dagens match och så släpper ni in 4, så det är ju lite sådär... Ja, vi tappar in 2-1 målet där. Bide tar ju det på sig. Där vet han om att han ska göra bättre. Så det är lite billigt. Men det är inte så mycket att säga om det. Det är 4-1 och det är bara lyfta på hatten och gratulera. Vi är jätteglada med 3 poäng. Vi har en målvakt idag som trots att vi vinner med 4-1 gör en fantastisk match. Och med tanke på det som hände för några dagar sedan så är det än mer imponerande. Som garanterat stärker honom och laget. Det är skönt att vi får göra en gång i målskyttet. Att Jayon återigen visar att det är värt att komma till Södertälje Arena och titta på fotboll. Det är en ofantligt bra fotbollsspelare. Så det individuella och samtidigt att det kollektiva stadigt känns mer och mer farligt, framförallt offensivt. Det är väl det som vi tar med oss. Och naturligtvis att vi kravlar oss upp igen. Det är i och för sig bara, det hade varit 6 poäng, men nu är det 3 poäng upp. Så att vi är väl lite närmare trots allt. Ja. Vad tycker du att ni är bra? Ja, vad ska jag säga? Jag tycker att vi kan spela oss igenom. Vi kommer ut ganska fint i våra fickor. Utanför deras centrala trea och bakom deras forwards. Framförallt i första, tidigt första. Jag vet inte om de ändrar, men det blir inte lika öppet. Så det tycker jag är bra. Jag tycker också det är härligt att se att Jayon sakta men säkert anpassar sig till det här svenska, lite mer åtstramade sättet att spela fotboll. Så att, vad ska jag säga mer som är bra? Att vi gör mål på chanserna som vi får. Vi kunde försöka ut några till här på slutet. Vad betyder just det att kunna ge bollen till dig? Han är rätt bra på att hålla undan, om man säger så. Det som är bra just nu är att det finns några till som kan göra likadant, exempelvis Harris och Göran. Och sen så tycker jag även att Nair kommer in och gör det bra också. Så att det är inte bara han, och det är det som känns lite extra just nu, extra bra. För då kan i stort sett ett lag ta bort en spelare, men det är svårare nu i och med att vi har flera som kan vara kreativa. Henrik, första målet, vad säger du om det? Första bakåtmålet, tycker jag att ni inte är riktigt på tvåna där? Saim halkar där i spelvändningen ju. Och gör att han kommer fri där och skjuter och Pirre gör en jättebra räddning. Men sen så nickar de in den där, va? Så att det är klart att vi kunde undvika det. Men det är en del av fotbollen. Och vad säger du om skadesituationen i backlinjen inte så rolig just nu? Nej, men det är bara att gilla läget, inte så mycket annat att göra. Det kan klart sitta här och gnälla, men jag tror inte någon är intresserad av det.